Hej och välkomna till presskonferensen efter en fantastisk match mellan IFK Mariehamn och HJK som var jämn ända in i det sista. Hi and welcome to the press conference after the game IFK and HJK, which was an exciting game, wasn't it, Toni Koskela? How would you prefer to describe it? We started poorly. IFK defended quite well, and further it went the first half, the closer we were on the box all the time and had quite good chances to shoot, not necessarily like top chances, but moments that we can create better chances, and also with the shots. It's never easy when you put 10 players close to the box and to find a free player. Second half, IFK changed to three central defenders, and obviously it's even more crowded, and then I think Miloten was fantastic. First he wins the ball, and the second touch is a fantastic pass, and we score a goal, and then at the end we just have to understand that we cannot stop playing football and running after we score a goal, because that's what we did against Haka, and that's what we did today as well, and that's what we have to understand. But you were a little bit lucky there for a while. It was very close to a goal. For IFK. Yeah, yeah. Jakob made a great save, first in the counter-attack from the corner, and then the second one, and there with the moment that we defended Pauli Sumusalo getting into a very good chance. So Jakob and then Miro then obviously defended the second situation there fantastically. So those guys gave us the chance to keep a clean sheet today and take the 3 points, but we have to, yeah, especially when we are leading, we have to be much better. Thank you very much, and again congratulations to a win. Thank you. Lukas Zubriski, tränare för IFK Mariehamn, vi kan ta det på svenska också. Vad säger du om matchen? Den var kanske värd ett bättre öde till sist. Ja, kanske jag måste se om det, men jag vill börja med att gratulera Toni till 3 poäng och vinsten, till en bra match, och vad man är värd och vad man inte är värd, det är så svårt att avgöra. Någonstans så är ju de som gör mål och inte släpper in mål värda att vinna matchen, och så såg det ut idag. Vi har chanser att göra mål, vi har chanser att göra kanske till och med mer än ett mål, men vi har inte riktigt skickligheten när lägena kommer, när vi skapar lägena, att faktiskt profitera på det. Vi gör väldigt mycket saker rätt. Första halvtimmen så följer vi matchplanen till punkt och pricka och lyckas få in dem i vår pressfälla ut till våran högersida, vinner bollen ofta där, kommer ut med den diagonalt och hittar lägen där vi faktiskt kan skapa ett spel. Sista kvarten så förändrar de genom att de överlastar på andra sidan och har mer spelare framför bara en backlinje, vilket gör att vi blir lägre och lägre och lägre, och som Toni säger, när man är så nära så är det svårt, men du är också hela tiden nära, vilket gör att en halvchans och ett halvläge blir en grej. När vi går ut i andra halvlek så korrigerar vi, för att i och med att vi blev så låga så hamnade spelare i fel position. Vi fick en forward som blev mittfältare, vi fick en innermittfältare som blev ytter, vi fick en yttermittfältare. Alltså det blev en sån kedja. Vilket gjorde att när vi gjorde förändringen så kunde vi faktiskt gå framåt lite mer. Och skapade faktiskt en lite större yta bakom våran backlinje som då kunde utnyttjas vid 1-0-målet. Så som Toni beskrev det. Men jag är otroligt stolt över spelarnas förmåga att gå in i nästa aktion. För att göra de missarna som vi gör i den situationen när vi är i, som såklart vi tar i också. Det är tufft. Det är tufft när man blöder att få mer salt i såren. Det är tufft när man blöder att få ett stick till. Men våra spelare biter ihop, får upp huvudet och kör hela vägen in. Alltså hela vägen in i 93 minuten. Så tror våra spelare på det vi gör. Tror på deras förmåga att kunna vinna fotbollsmatcher. Vilket gör att jag känner stor stolthet för dem idag. Med all rätt. Man kunde se ett tydligt mod många gånger. På ett sätt som är svårt att beskriva riktigt. Man måste nästan vara på plats för att se det. Så. Det är sånt som inte går igenom i tv-bilden.
Nej, det finns en tydlig passion för det de gör, och det är fint att se, för att kravställningen vi har på dem, vi styr vad de äter, vi styr hur de sover, vi kontrollerar deras liv. Vilket gör att så här, då gör det ont att inte lyckas, trots att man gör sitt bästa. What is the challenge by being the leader of the league right now, Tony? How do you encourage your player to try even harder? Oh, well, obviously we are always the favorite to win the matches, so basically the situation stays the same. We are always expected to win, so that is always the bit of the extra pressure, and obviously we now won 6 in a row and not conceded too many goals, and but we, I think the, and also for the players, we discuss a lot of things, and during the year, of course, and the process, and one thing is that we have to improve every day, and that is the goal, that we improve. And right now we are winning games, but we are not playing nowhere near to the potential that we can play, especially if you look all the games that we played, the whole 90 minutes and through that. So that is the challenge that we are trying to put them every day, that we have to improve, and we have to be at our best and bit by bit. Thank you very much. Avslutningsvis, Lukas, vad tar vi med oss från den här matchen mot till nästa? Modet och förmågan att inte ta med sig några känslor alls egentligen in i nästa aktion. Var så ren som möjligt inför nästa aktion för att kunna göra det bästa man kan. Det ser vi fram emot. Tack så mycket. Thank you very much and congratulations.